Det är onsdag den 1 oktober och vi inleder månaden med fjällturismbolaget Skistar som idag har öppnat böckerna och presenterat sin rapport för det fjärde kvartalet i det brutna räkenskapsåret. Här med oss har vi vd Stefan Sjöstrand. Välkommen. Tack så hemskt mycket. God morgon. God morgon. Ni kommer ju ur ett svalare kvartal men med gröna siffror på sista raden för helåret. Vill du sammanfatta Q4 och räkenskapsåret 24-25? Ja, men Q4 är ju ett av våra mindre kvartal men kanske också ett av våra viktigaste. Dels för att se att vår transformation fortsätter till ett året-runt-bolag och det fungerar väldigt väl. Vi har haft 7% fler gäster och vi har också haft fler besökare i våra sportshoppar, så den delen fungerar väldigt väl. Det är också ett kvartal där vi investerar väldigt mycket och alla investeringar i både nya liftar, nya snösystem och nya skidbackar går väldigt väl. Och sen sist men inte minst så har vi ju sett att våra svenska gäster bokar lite senare och då har vi riktat om marknadsföringen och den gör att vi fokuserat mycket mer på vårt andra och vårt viktigaste kvartal som är i antågande och där ser bokningsläget väldigt viktigt ut. Så ett mycket bra fjärde kvartal ur de synvinklarna och sen när jag tittar på helåret så det är klart att vi stärker vår finansiella ställning. Vi gör ett bättre rörelseresultat. Vi ökar rörelseresultatet med 45 miljoner, 6% upp. Vi ökar våra marginaler till 17%. Vi minskar vår skuldsättningsgrad till 1,5. Så att jag är väldigt nöjd med helåret och tackar alla våra fantastiska medarbetare för det. Ni fyller ju också 50 år. Hur ska ni fira? Har du några reflektioner? Ja, absolut. Ikväll. Dels öppnar vi börsen här på Stockholmsbörsen om en liten stund. Vi har många medarbetare som är här och är med och får ringa i klockan. Och sen ikväll blir det en stor fest på Nalen. Både partners och nära och kära. Så det ska bli jättespännande. Om vi ska prata kvartalet då. Ni satsar på sommarsäsongen men då borde väl omsättningen gå upp. Istället går den ner med 33%. Hur förklarar du det? Det är ganska enkelt förklarat om man är initierad såklart. Tittar man på hur omsättningen ser ut för oss på sommaren så i fjol hade vi en jättestor fastighetstransaktion, det har vi inte i år. Och om jag tar bort den där fastighetstransaktionen så går den underliggande verksamheten med tillväxt. Vi växer sommaren och vi förbättrar också vårt rörelseresultat med 12% under sommaren om jag då rensar bort den där fastighetstransaktionen. Så explicit sommarsatsningen går väldigt väl. Vi har betydligt fler, vi har 7% fler gäster i sommar som jag nämnde innan. Och gästerna besöker sina vinterstugor även på sommaren. Vår tjänst Skistar All Year som är vår prenumerationstjänst, den ökar med 30%. Så att vi är väldigt nöjda med det fjärde kvartalet och någonting som vi också är väldigt stolta över. Så den där fastighetstransaktionen rör till det lite grann för oss och därför kommer vi försöka redovisa dem på ett annorlunda sätt framgent. Och vi har ju till analytikerkåren också försökt beskriva att transaktionerna sker ju över året så vi ska inte titta så mycket på varje kvartal explicit. Det är ju en arbetstagarvänlig kalender den här vintern. Är du orolig för bokningsläget som är ner 2% eller hur ser läget ut inför vintern? Nej, tvärtom. Jag känner mig väldigt trygg och anledningen till det är ju att vi har ju sett att de svenska gästerna bokar allt senare och därför har vi valt att rikta om hela vår marknadsföring till att fokusera mer i närtid. Och det har verkligen gett resultat. Så vi har ju satsat på vårt andra kvartal och tittar då på bokningsläget i jul-nyårshelgerna med en fantastiskt bra kalender. Där växte vi i fjol 22%, nu växer vi ytterligare 3%. Och sen nästa period 3-6 där växer vi 4%. Så att vårt andra kvartal det kommer bli en riktigt magisk upplevelse och 85% av bäddarna är ju redan bokade till jul-nyårshelgerna. Så vill man åka till fjällen då ska man nog snabba sig att boka. Vi pratar om de svenska bokningarna men hur viktiga är de utländska bokningarna? De utländska bokningarna är också väldigt viktiga men de bokar lite tidigare så därför gäller det att balansera det här med svenska och utländska gäster och transformationen till utländska gäster går ju väldigt väl.
Vi växer så att nu står de utländska gästerna för ungefär 40% av antalet gästnätter, men mer än 50% av intäkterna. Så att den här delen är ju väldigt viktig för oss och vi ser ju en kraftig ökning. Så om jag tittar 5 år tillbaka så stod den utländska marknaden för ungefär 20% av Skistars total. Och i år kommer vi landa på ungefär 40% av vår total. Men som sagt, de spenderar ju 1,5 gånger mer än vad en svensk gäst gör. Så därför är det ju väldigt fördelaktigt för oss att ha en ökning på utländska gäster. Vi föreslår en höjd utdelning. Varför då? Ja, det är ju inte jag som gör det utan det är ju styrelsen som föreslår till bolagsstämman. Och vi ser ju att vi har ett starkt underliggande resultat. Så styrelsen väljer att föreslå en höjd utdelning och det är ju positivt för våra aktieägare med en högre direktavkastning såklart. Tack Stefan Sjöstrand för att du var med oss här under morgonen och tack till dig som har tittat. Vi på EFN fortsätter strax med Börsfrukost som drar igång klockan 8.55. Missa inte det. Hej så länge. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.